Igår så steg värdet på kryptovalutan Bitcoin med 360% och efter Teslas miljardköp i kryptovalutan igår så rusade Bitcoin till nya rekordnivåer som fortsatt idag, över $47,000. Är det Bitcoin och kryptovalutor som kommer att konkurrera ut traditionella valutor eller är det en bubbla? Jag säger välkommen Johan Javeus, chefstrateg på SCB. Ja, nya rekord nästan varje dag för Bitcoin. Vad tror du om kursutvecklingen framåt? Ja, jag tror att den kommer bjuda på mycket volatilitet. Det är nog det enda man vågar säga. Den kan mycket väl fortsätta högre, men det är klart att det kan ju lika gärna gå åt andra hållet också. Det har vi ju sett även den sista tiden här, att det har varit stora sving åt båda hållen beroende på vad det är för sentiment för tillfället. Men vad är det som kommer driva priset då? Ja, Bitcoin är ju en valuta och valutor drivs ju av vad det finns för efterfrågan på den helt enkelt. Och det ändras ju väldigt mycket beroende på vad man tror att den här valutan kommer att spela för roll i framtiden. Får vi signaler och uttalanden och andra saker som tyder på att det här är någonting som kommer att spela en större roll framöver än vad många tror, ja, då går också priset upp. Skulle vi å andra sidan få signaler och förändringar i miljön som gör att man tror att det omvända kommer hända, då kommer priset gå åt andra riktningen. Så att det är väldigt mycket en marknad som styrs av vad tror du att utvecklingen för den här valutan kommer att bli och vilken roll kommer den att spela i framtiden. Mm. Är det det som gör att vi har sett de här stora prisökningarna det senaste året? Absolut. Vad vi har sett skulle jag säga, det är egentligen två saker som har drivit priset som jag ser det. Det ena, det är att vi har haft en miljö som har varit väldigt vänligt inställd till alla typer av riskabla tillgångar. Och med det menar man traditionellt sett aktier till exempel. Och lite mer riskabla tillgångar har gynnats i den väldigt expansiva miljö vi har haft där väldigt många investerare är vilja att acceptera en högre risk i sina portföljer. Så det är den ena faktorn. Och det andra, det är lite vad vi har sett exempel på här i och med vad Tesla gjorde igår. Nämligen att fler och fler, både företag men även rätt så prominenta investerare världen över har gått ut och sagt att ja, men de tror på att det här är någonting på riktigt och de är beredda att investera sina egna pengar i det. Och det skapar ju en ökad trovärdighet kring kryptovalutor och Bitcoin som gör att fler är beredda att hoppa på. Ja, men tror du att fler företag kommer göra som Tesla eller rent av kanske borde göra det? Ja, jag tror att just som Tesla har gjort tror jag inte vi kommer få se speciellt många företag att göra. Och framförallt då inte företag som sysslar med industriverksamhet. Normalt sett så tror jag att nästan alla sådana här företag har en policy att det man ägnar sig åt det är vad man producerar, vare sig det är telefoner eller bilar eller någonting annat. Och sen så inte också att ge sig in på finansmarknaden och spekulera med företagets pengar i huruvida vissa tillgångar ska gå upp eller ner i pris. Utan man håller sig till sin kärnverksamhet och det tror jag att de flesta industriföretag världen över kommer fortsätta göra. Men man ska inte utesluta att det kommer finnas några som kanske följer efter det här och gör lite som Tesla. Och Tesla meddelade också att man ska börja acceptera Bitcoin som betalningsmedel. Tror du att fler företag kommer följa i de spåren då? Ja, det ser vi ju redan att fler och fler företag är beredda att acceptera Bitcoin eller kryptovalutor som betalning för sina tjänster eller produkter. Men fortfarande skulle jag säga att det här är en nischverksamhet och det är kanske mer för att visa att man ligger i framkanten en imagegrej för många företag än att man tror att speciellt många kommer att använda det här sättet att betala. Och det är ju inte utan att man inser vilka utmaningar det är att prissätta sina produkter i Bitcoin givet hur mycket kursen kan röra sig på en enda dag. Så att det där blir intressant att se hur Tesla tänker sig att göra det framöver. Sen är det klart att när det gäller just Bitcoin så ska man köpa en bil som kanske kostar närmare 1 miljon eller till och med mer än så. Då kan det väl funka med en bitcoinbetalning. Men för vardagsköp så är det här ett alldeles för omständigt, dyrt och långsamt sätt att göra betalningar idag. Mm. Men spår du regleringar av bitcoin nu i närtid? Ja, och vi ser flera länder ligger
på verkligen nu för att försöka skapa ett regelverk kring inte bara bitcoin utan kryptovalutor generellt. EU till exempel tog ju förra hösten och kom ett förslag till hur en sån här EU-reglering skulle kunna se ut. Och då vill man ju naturligtvis undvika det här läget att vi dels har en marknad som är kanske i stora delar oreglerad, men dessutom att man har olika regler i olika EU-länder. Så att både i USA och i Europa och på många andra håll i världen så jobbar man från myndigheternas och övervakarnas sida med att få fram ett regelverk som ska kunna reglera den här marknaden på ett mycket bättre sätt än vad vi har sett hittills. Men vad tror du då? Kan bitcoin i framtiden konkurrera ut de traditionella valutor? Nej, det tror jag faktiskt inte att vare sig bitcoin eller några andra liknande kryptovalutor kommer kunna göra. Och skälet till det är egentligen två. Det ena handlar om att tillgången på nya bitcoin genom den här miningprocessen som används för att skapa nya bitcoin. Den är utformad så att mängden nya bitcoin som kommer till marknaden varje år blir mindre och mindre. Och utbudet så att säga går ner och kommer gradvis gå mot noll om drygt 100 år. Och det, när man tänker på en valuta hur den ska fungera så behöver mängden valuta i ekonomin öka i ungefär samma takt som tillväxten i ekonomin gör. Och annars så får man en ekonomi som är deflationistisk, det vill säga att priserna faller och det leder till en massa ekonomiska problem som man inte vill ha. Så att på det sättet skulle bitcoin inte fungera bra som ett globalt valutaankare. Det andra skälet, det har att göra med politik. Att kunna ha och styra över en valuta, det innebär en rätt stor makt för den som har kontrollen över valutan. Och min gissning är nog att ingen stat, allra minst de riktigt stora staterna som USA, EU eller Kina, är beredd att lämna över den här makten till ett oberoende nätverk som Bitcoin-nätverket. Men hur ser du då på framtiden för Bitcoin? Är det här en bubbla? Jag brukar säga så här att bitcoin är från tid till annan en bubbla, men fenomenet kryptovalutor och bitcoin skulle inte jag säga är en bubbla. Men däremot så kan ju marknaden från tid till annan bli övervärderad när spekulationen är som hetast och alla vill in i marknaden på samma gång. Och det har vi sett flera exempel på under bitcoins historia, att väldigt stora och snabba prisrusningar brukar sluta med att det blir en rejäl krasch. Och sen så tar man nya tag efter en tid. Så att nej, jag skulle inte säga att det är en bubbla som sånt. Men sen så kan vi kanske vara i ett sånt läge just nu. Inte. Så du anar ändå, eller jag anar en viss oro för en krasch nu? Ja, men som alltid när priset har gått upp väldigt fort och väldigt mycket, då ska man alltid, tycker jag, som investerare vara extra försiktig. Jag utesluter inte på något sätt att bitcoin kan komma och passera nya sådana här drömgränser i närtid. Men man behöver inte gå speciellt långt tillbaka i tiden för att se att det också har varit rätt så stora sättningar i den här marknaden. Så dels måste man som investerare eller potentiell investerare i den här typen av tillgångar vara väldigt, väldigt lyhörd och medveten om